Välkomna hit till Biostock Studio på Medicon Village i Lund. Idag sitter jag här med John Lempert som är vd för Spermosens AB som utvecklar medicintekniska produkter med fokus på manlig infertilitet. Välkommen hit John. Tack så mycket. Skulle du vilja börja med att kort beskriva vad Spermosens egentligen sysslar med? Vi utvecklar medicintekniska produkter för diagnostik och behandling av manlig infertilitet. För att egentligen kunna individualisera behandlingen och göra den snabbare och mer effektiv. Just det. Och metoden som sådan, hur fungerar detta egentligen? Produkten fungerar så att spermier mäts huruvida de har en bindningsstyrka till äggcellen. Det är något man inte har kunnat göra hittills överhuvudtaget. Så att man vet innan man väljer vilken IVF-behandling man ska välja. Kan man då säga att här finns en bindning till äggcellen. Alltså går vi till i det här fallet standard IVF. Som bygger på naturlig bindning mellan spermie och äggcell. Och om det inte finns en bindning då kan man utgå från att man inte kan använda den tekniken. Utan istället använda den andra IVF-teknik som heter ICSI. Det står för intracytoplasmic sperm injection. Och det betyder att man tar en spermie som man väljer ut och injicerar in. I Excelen. Så är det korrekt att säga att det som framförallt skiljer Spermosens teknologi så att säga, mot det man gör idag, det är att idag tittar man mer okulärt besiktiga de här spermierna för att se och så gör någon slags kvalitetsbedömning utifrån det medan ni går djupare in i. Ja, men det är precis det va. Alltså idag tittar man på spermiernas fysiska egenskaper. Hur de ser ut, hur många de är och hur de rör sig. Och tyvärr är det ju så att det betyder inte att en man är fertil. Det har ingen relevans, ingen samhörighet. Och det betyder att när man idag då gör detta och provar till exempel standard IVF har man egentligen ingen aning om det finns någon bindning. Det är det som vi nu kommer kunna hjälpa så att det finns ett underlag för att kunna bedöma baserat på fakta. Upp med ett bindning, här kommer att fungera till stor sannolikhet för det finns en bindning. Och här finns det inte det, då väljer man det andra alternativet. Så det är ett genombrott. Man kommer kunna minska antalet IVF-behandlingar, få effektiva IVF-behandlingar, spara lidande, spara resurser och mycket annat. Det låter som att det finns mycket där som skulle kunna motivera att vara med i det här bolaget. Du anslöt till Spermosens under 2020 som vd. Mm. Kan du berätta lite kort vad du har gjort innan dess? Mm. Jag har hållit på i över 35 år i medtech-branschen och jobbade först på Johnson & Johnson, också i någon internationell position med marknadsetableringar. Sen har jag jobbat i små och medelstora medtech- och biotech-företag och varit involverad i flera saker, bland annat då lett grupper till en patentansökan genom regulatory affairs, production, marknadsetablering, både branded products alltså och OEM-produkter i Norden, i övriga Europa och i Nordamerika. Just det. Om vi tittar på det medicinska behovet då, det är ju väldigt stort här förstått. Hur många par är som genomgår IVF-behandling varje år? Ja, det kan jag inte säga faktiskt. Jag vet hur många cykler som genomförs. Men vissa par kanske genomför två cykler. Så det genomförs 3,2 miljoner cykler. Per år. Och det finns totalt 15% av världens befolkning lider av infertilitet i någon form. Och av dem så har hälften av de fallen en manlig faktor. Jag har också förstått att det är komplicerade saker detta. En väldigt stor andel av de här miljonerna cykler som du säger som genomförs misslyckas helt enkelt. Det är 2,7 miljoner cykler som inte blir någonting. Helt tyvärr enkelt. Är det så. Och det beror ju på att man inte riktigt vet vilken behandling man ska använda och vilka förutsättningar som finns vad gäller bindning. Bland annat bindning till äggcellen. Så att lite mer än 15% lyckas och resten misslyckas. Så det finns ju ett enormt behov för att lösa det här. På något sätt. Att bidra till lösningen i alla fall. Ett enormt medicinskt behov alltså. Och om man då tittar på marknaden ur ett mer finansiellt perspektiv, vad är det för värden vi pratar om? Mm. Till exempel för specifikt er produkt då. Den första produkten
Juno Checked som ska användas för att bedöma vilken IVF-behandling man ska välja baserat på bindningspotentialen. Den har potential, en årlig potential av 5 miljarder svenska kronor per år. Om då alla de här 3600 IVF-klinikerna som vi har som målmarknad skulle använda den. Vilket de säkert inte kommer göra. Vi kommer inte nå 100%. Men jag är helt övertygad om att vi kommer ta en betydande marknadsandel. För det finns ingen konkurrens. Och bakgrunden till detta är ju då det här patentansökan som vi har. Det här patentet som nu är på gång. Där vi helt enkelt har skyddat att ha Juno-proteinet som indikator för manlig fertilitet. Precis, så att det innebär egentligen att ingen annan kan utveckla någon liknande produkt med samma, så att säga, och kalla det för biomarkör eller hur man ska uttrycka det. De kan säkert utveckla en produkt som kallar en biomarkör men inte ha Juno-proteinet som indikator för manlig fertilitet. Det kan de inte göra för det täcks av, så det kan de inte göra när inte samma. Den vägen är stängd helt enkelt. Ja, så kan man uttrycka det kanske. Om man tittar på kostnader, alltså hur kan ni se framför någon nivå på prissättning för en sån här produkt? Vi har ju tittat på att en kostnad i klinikvärde då, i slutpris, för ett par, om du nu ska göra en test med Juno Checked eller hur det nu blir, så har vi tittat på en kostnad på cirka 2000 kronor per par för detta. Det motsvarar då mellan 3-5% av de totala kostnaderna för en IVF-cykel. För den är någonstans i Europa snittar den 4200 euro per behandling. På världsbasis är det ungefär 5000 euro. Och det varierar väldigt mellan Europa, som jag sa, och i USA kostar det då 12400 dollar per behandling. Och det är ganska intressant, du nämnde väl innan att det ersätts ju det här. Och det ersätts faktiskt till 60% av den totala marknad som var förra året, alltså 20,5 miljarder US-dollar IVF-värde, IVF-behandlingar, så ersätts 60% på olika sätt. Till och med USA ersätter de faktiskt delvis IVF-behandlingar i 14 av 50 stater. Just det. Och om man då tittar på, du nämnde här 3600 kliniker som ni har som målmarknad. Hur ser vägen till marknaden? Hur ska den här marknaden lanseras? Vi ska lansera det genom att vi ska träffa klinikerna och utbilda dem med workshops. Och även om detta är rocket science så är det ändå så att en ny procedur, hur bra den är, måste man gå igenom så att alla i teamet känner sig trygga med det. Det är inte svårt på något sätt men man ska göra det. Så vi kommer ha väldigt, väldigt utbyggt att vi kommer att ha workshops. Vi kommer att ha workshops med våra distributionspartners och vi kommer att åka med dem och se till att de gör det på rätt sätt. För den här informationskedjan är ju bara så stark som den svagaste länken är. Och jag måste se till att hela kedjan och vi måste se till att hela kedjan är intakt. För att vi kommer inte misslyckas utan vi kommer ta den här möjligheten och se till att detta blir en fantastisk produkt. Just det, och du nämnde distributionspartners. Är det den modellen ni kommer att jobba med om man säger globalt? Ja, det är det. Alltså, vi kommer ha samarbetspartner på olika sätt. Distributörer. Samarbetspartner på olika sätt, liten eller stor, spelar egentligen ingen roll, bara de är dedikerade att jobba med vår produkt. Va? Och när det gäller vår hemmamarknad så ska vi försöka lära oss innan vi går. Och det betyder att vi ska själva besöka då klinikerna och utbilda dem. Och oavsett om vi i någon form använder en distributör för att skicka ut produkterna till klinikerna så kommer vi ändå att vara med för att få förstahandsinformation av hur man tar emot produkten, hur man jobbar med produkten, hur man reagerar på produkten. För den finns ju inte. Så man kan konstatera att det här är ju självklart, alla kommer gilla det här. Jo visst, det är väl, kommer det väl. Men det kommer att ta lite tid innan alla går in på det. Det kommer att bli väldigt stora värden och väldigt fin försäljning och allt det där. Fantastiskt alltihopa. Och svaret på din fråga är igen, vi kommer att ta en betydande marknadsandel och bli ledande inom manlig fertilitetsdiagnostik. Med både vår första och andra produkt. Och andra som kommer därefter. Då är det ju intressant att höra hur har intresset sett ut från kliniker som ni har varit i kontakt med hittills? Det är stort, det är klart. Alltså det är ju, de anser att det här kan ju bli en ny standard. Etablera en ny standard för klinikernas arbetsflöde. Helt klart. Det finns ju ingen anledning att tro något annat. Utan detta kan ju underlätta och göra att man får högre sax- eller framgångsfrekvens.
när man gör de här IVF-behandlingarna. Det är det man vill. Det är det man vill, det är det som är målet. Och kan detta vara ett redskap i detta så ser man detta som en betydelsefull produkt för dem. Det gör man. Man får väldigt positivt, kan jag säga. Mm. Ni är just nu i full gång med att genomföra en emission och ni ska börsnotera er. Ja. Pengarna ni ska ta in, 24 miljoner, vad ska ni göra med dem? Vi ska slutföra utvecklingen som nu har kommit så långt. Vi ska förbereda prototyperna inför en storskalig produktion. Vi ska förbereda inför vår marknadslansering så att vi är helt färdiga att gå ut på marknaden under 2022. Och det kommer vi att klara. Och när vi pratar om marknader, vilka marknader går ni först på? Vi går på hemmamarknaden först. Det blir Sverige, Danmark, Norge. Och sedan får vi se vilka marknader i Europa som vi tar efterhand som intresset. Naturligtvis kommer det bli väldigt mycket intresse för det här. Det är ju inget tvekan om det. Så vi ser var vi hittar rätt konstellation av samarbete helt enkelt. Där vi känner att vi har både resurser och samarbetspartner som kan jobba med oss på rätt sätt. För vi måste vara väldigt noga med att tillföra samma höga kvalitet, samma höga nivå av information och workshops överallt. Kommer aldrig ändra på det. Så vi måste fokusera, slå hårt på de marknader vi gör, etablera oss starkt och sen gå vidare och inte gå för snabbt ut och sprida oss för tungt. Det kommer vi inte göra. Men marknaden är tillräckligt stor och vi har en fantastisk utveckling framför oss. Om vi säger avslutningsvis, ni ska ju in på börsen. Vilka argument ser du för att en investerare ska titta på caset Spermosens och kanske rent av gå in i bolaget i det här skedet? Det är en helt unik produkt. Helt unik teknologi. Det finns ingen konkurrens. Marknaden totalt behöver det. Det finns ingen som motsäger sig att de behöver detta. Det är ett totalt behov. Marknaden är stor. 5 miljarder svenska kronor per år bara vår första produkt. Ingen kan säga något annat än att vi kommer att skapa värden både för paren, klinikerna och samhället eller de som betalar för detta kommer också att göra en besparing. Men framförallt tror jag vi kommer att skapa betydande värde för aktieägare. Så det kan nog vara en väldigt god idé att överväga att hoppa på tåget nu när Spermosens startar vår resa framåt. Vi ser fram emot att följa den från vår sida. Stort tack för att du tog dig tid att komma hit idag. Tack så hemskt mycket.